Hejsan allihopa! Olle heter jag och jag är här i vårt Maker Lab på Tekniska museet. Idag har vi ställt om verksamheten här inne delvis, så vi kommer faktiskt producera skyddsvisir som kommer skickas ut via sjukvårdshjälpen till sjukhusen runt om i Sverige. Och för att göra det här så har vi hjälp av våra 3D-printers. Vi har just nu 3 stycken som står här och printar för fulla muggar. Och det som kommer ut, det är såna här. Och det här är en hållare för en hållare för ett skyddsvisir. Och då kan man använda sån här overheadplast, eller i det här fallet är det lamineringsfilm. Jag hoppas den kommer funka. Vi får se. Och då tar jag min lamineringsfilm. Jag har en vanlig hålstans. Jag har en vanlig hålstans. Och jag har ställt in den på A6. Och sen ska det bara vara att klippa hål så här. Ena sidan. Sen vänder jag på arket och kör andra sidan. Då har vi fått ett antal hål. Om allt vill sig väl nu så kommer de matcha med våra 3D-printade visir. Ska vi se. Än så länge ser det väldigt bra ut. Vi klickar på fint. En liten bulle på mitten här. Men ja, det beror nog på att de här är lite större än A4-papper. Så, men vi testar. Och voilà! Ett ansiktsvisir är klart.